Tjena morsmannäs och välkomna till Gamers. Ja, idag är jag själv. Nej, det är inte alls. Jag har med mig några andra, men Lirvet är inte med mig för han har ingen router. För han, den är paj och jag vet inte vad jag ska prata om. Hej! Hallå där. Hallå, ja! Bra. Ni får ta och presentera er vilka ni är. Hallå? Jag heter Carl. Jag är 15 år. Nej, allvarligt. Jag heter Daniel, jag är kusin till Johan. Eller Rambo Int, eller vad han Rambo nu kallar sig. Rambo. Jag heter Kalle, och jag har inga vänner, men jag får vara med här ändå. Jag heter Stefan, och jag jobbar på politik. Nej, okej. Okay. Det är Opsnusk, det är Tunefjur, det är Airfish. Och alla de tre är släkt med mig. Okej, Daniel. Hittar du någonting där nere? Shit, vart är uppgången? Jag vet inte vad vi ska prata om. Som sagt, hans Lirvets router är på idag, så jag vet inte vad jag ska göra. Så jag springer runt här. Danne har lyckats öppna upp en Maera-server. Så jag vet inte vad jag ska göra. Jag har böcker här. Och, ja, det står grejer. Ja. Det står ju massa grejer hur man gör olika grejer här. Vänta, va? Vad fan har jag i mitt inventory? Open blocks. Daniel. Alltså jag har hur, ett par grejer det fanns. Ett par luker. Daniel, det känns som att det vore bättre om vi på något sätt försöker sänka oljenivån här inne. Var är ni? Kan inte jag få vara med? Vi försöker hitta där Erik dog för att... Jag har nytt skin förresten. Jag har massa... Eller jag har inte nytt skin, jag har samma skin men jag har lagt på lite skuldor på det. Jag har tagit bort mig, vad är ni? Har du inga waypoints eller? Alltså jag har ingen aning om... Hur sätter man waypoint? Med I va? Nej, du trycker på M så får du upp en map, eller såhär en... Där, vad coolt, set waypoint. Har ni sett waypoint där jag är nu? Vet inte var du är. Jag är där jag fick out of memory innan. Basen. Ja, basen. Mm. Vad sätter man waypoint nu då? Waypoints där. M och sen waypoint och sen add. Sen så måste du kryssa i death point Johan, för då blir det jättemycket lättare för om du dör sen. Ja, då hittar du tillbaka dit. Vad har jag death point enabled sådär? Okej, okay, exit menu. Som ni ser så har jag nästan inga ljusbuggar, dock kan jag inte zooma in, vilket jag gärna hade gjort. Bara en fråga, vart kommer hem? Jag kanske glömde säga det, jag vet inte, sa jag att vi spelade Maera? Ja, det är det. Okej, vi spelar Maera. Så en gång. Hej, där är ni ju! Hej, vem det nu är som är den som har svarta kläder och gult huvud? Nej. Vem är det som har svarta kläder och gult huvud? Är det... Jakob. Jag? Ja, det är jag. Men, hallå? Stefan. Hallå Stefan, du får hälsa på mig. Hallå, jag heter Jakob Thun och jag tycker om bada. Upp igen Erik. Jag försöker. Hitåt. Fuck, förlåt. Vad har du för skin? Andra hållet, hitåt. Jag vet inte vad som... Alltså, jag ser ingenting. Ja, det är helt kolmörkt. Åh, nej! What? What? Kommer ursäkta mig? Jakob, shit. Om man inte vill simma i det här, alltså, det är fett onajs. Jakob är en creeper. Ja, jag vet. Oklart. Hur blev du det? Man dödat en creeper så kan man såhär... Man kan typ ta deras form typ. Som jag dödar en kycklingen så kan jag bli Ja, då kan du bli en kyckling och då får man även så här slowfall-grejerna. Jo, visst, vänta, jag har sett... nu flög in massa grejer i mig. Hur blir jag kyckling nu då? Vad trycker jag på? Du trycker Å. Ja, visst ja. Och så kan man bli andra folk också. Mm. Man kan bli spelare. Så om man trycker på F5 så ser man en cykling. Åh, vad coolt! Tänk vad kul om Herobrine fanns. Ja, det här jag såg också förut. Skulle man bara springa runt och gidra alla? Nej, jag gillar faktiskt att vara med. Daniel, hittar du upp igen, eller bra? Jag tror jag precis la ett ägg. På riktigt? Ja, jag la ett ägg på riktigt. Jakob, jag är här. Ja, ah, det är du. Det är ett ägg. 17 lyckades med det. Daniel, jag nådde botten nu när jag bara la jorden nere för mig. Ja, jag vet. Sådär. Det här var ju fett nice. Och vad läskigt när armen bara växer. Först ut som en liten pinne. Herren. Hittar du? Döda alla kycklingar. Allvarlig killar. Vad håller vi på med? Jag har precis joinat den här och de har typ kört i två timmar. Ta bort timmar, den. Så jag vet inte hur. Ta bort den, Daniel. Det kan du göra. Stå på den länge bara. Erik och Dan är fucked. Jaha, men vad är det tanken att vi ska göra här? Det slår du på fel. Ej, här är ett ascoolt träd. Yay! Jag fick alla grejer. Tack och lov. Åh, här på sidor också. Kolla, ser du här i väggen? De kunde man slå sönder med händerna, tror jag. Vad är det här för trä? Jag vet inte. Ben. Spruce wood. Ja, man får ben, man kan få olika saker. Hörrni, köskmuckar. Yes.
ska man bygga någon bas eller någonting? Ja, vi håller på att bygga, vi har precis börjat. Vi kanske ska gå upp allihopa, jag hackar bara den här åren och sen så finns det lite redstone runt hörnet. Daniel, fuck sake, vad är ni alltså? Jag går runt och tittar efter barn. Du ja. gå hem. Nej, jag hittar en ananas. Oh, nice. Är det tropikraft? Om man ska man göra någon juice på den? Där nere är en tropikö. Det är skitbra att veta. Så ska man göra juice på den. Okay. Och så ska man dricka den i en solstol. Och ska det sitta ett parasol bredvid. Sen ska man hoppa ner i en pool. Och då kommer man teleporteras till tropikraft-världen. Det är fett skönt faktiskt. Att det finns någon. Jag tycker lätt... Eller jag är som jag sa innan. Jag är aspositiv. Ja, det är as-op-teknisk. Jag har två hjärtan. Hej Jakob. Hallå. Hej Jakob. Hej Daniel, vi måste försöka få till så att vi kan se folk på kartan, för då blir det asigt. Ja, men det går inte. Det är fel minimap. Jag trodde som ni kanske förstår så är Jakob den så här mesen av oss. Va? Nej, jag ska vara. Men vi har ju too many items här. Ja, det är klart. Eller vadå? Kan man använda det liksom? Nej, det är bara för där du, om du högerklickar på item så kan du se hur du craftar. Nej, vänta. Först måste du ändra till recipe mode. Har du gjort det? Vad sa du? Har du ändrat till recipe mode? Okay. Tryck på E, options, inventory, och så trycker du på cheat mode tills du får recipe mode. Var är options? Där, options. Inventory. Tills jag får recipe... Ja, cheat mode, recipe mode. Där, så. Ja, recipe mode. Som vanligt har jag en massa ljusbuggar, men det är ni vana vid. Ey, jag tog lite iron, får jag göra ett svärd? För jag har verkligen... Kör på. Vi har massa. Och sen, just det, Erik och Johan och Jakob, för som inte vet det. När man ska kolla vad man kan göra med items i too many items som man har i inventoryt, då kan man inte trycka på det. Men då kan man använda U och R. U är usage och R är någonting annat. Alltså, var det kommer ifrån. Okej. Okay. Men vänta, om jag dödar Jakob nu, kommer jag kunna bli honom då? Ja, men dödar honom så dödar vi dig och begravar dig någonstans. Hej! Alltså, är meningen att du ska ha ett zombiehuvud? Alltså, jag hittade det på marken. Aha. Det är mycket snyggare än ditt förra skin. Ja, jag vet. Jag hade bytt det här, men jag såg fortfarande det här. Du är faktiskt väldigt snygg. Väldigt mycket tjusig. I like it. Titta den här, jag hittar den här. Helt episk. Vänta, hur tar ni en hatt? H. Så man dödar mobs med hattar på sig, så får man de hattarna. Johan, titta här. Johan, titta. Vad har... Okej, det var bara läskigt. Det ser fett awesome ut. Men då ska jag gå på hattjakt då. Gör så. Det är massa facklor här. Det är ni som har satt ut dem, eller? Paradox. Ja, precis. Paradox. Dun. Visst ja, min braiga dator är inne på lagning nu när ni ser det här. Jag ser det här nu. Nej, men då inte när jag har laddat upp det här. Okej, det här kommer upp på fredag, troligtvis runt klockan 11. Jakob, jag behöver din hjälp. Fast vänta, det är onsdag då. Jo, men då är det en hatt! Ja, har du sett Jakobs grymma hatt eller? Vilken av dem? Grabbar, autografer, kan du skriva sen, det är lugnt. Det bästa var när du... Men visste ni förresten att det syns ju, hattar syns ju även när man är mobs? Ja. Ja, jag vet. Ja. Har du något kontostånd på dig? 63. Vilka fula hattar. Vi måste börja sätta ut vart vår bas ska gå liksom, känner jag. Jag måste svälta ihjäl här. Husbas. Vad sa du? Daniel, jag håller på att svälta ihjäl. Alltså husbas typ. SOS, jag håller på att svälta ihjäl. Jag behöver fan käk nu alltså. Kom hit, här finns McDonalds. Kom upp till basen. Ey, här är gigantiska blommor där borta där jag är nu. En steak. Här, jag har backat på dig. Gigantiska blommor. Ja, jag vet. Ta såna, det är nice. Ska jag ta gigantiska blommor? Det är fint. Men alltså de är för stora, alltså det är flera block. Jag kan inte. Jag vet, men alltså du får ett typ vad heter det? En ståndarblock om man ska säga i korrekt biologiska termer. Var hackar man då? Börja ner. Alltså, Jakob, en kyckling som går omkring och bygger hus, det är sjukt kul. Han har humor. Han har. Ey, jag har ett skelett. Grabben har swag. Man måste ha swag för att vara med i Gamers, ja. Vi lägger ner alla quartz och allting sånt, eller? Vänta, alla kycklingar just nu, okej? Okay? Ta ut alla saker som inte är... Vem är det? Allting som inte är ore. Ta ut den ur kistan.
Jag orkar allvar att inte hacka det där trädet. Ja. Okej, okay, vem är kycklingen med äpplehuvudet? Jag. Okej. Okay. Ej, Erik, här är röda kycklingar. Det är monsterkycklingar. Ej, nu kan det bli en röd kyckling. Här finns halmgubbar också. De har jag sett förut. Jag har hört att om man bränner ner en sån så kan man komma ner till en monsterspawner typ. Jaså? Hallå, vi lägger ner alla... Jag har sett dem men aldrig fattat vart det, vad man gör med dem. Alltså vi är desperat behov av trä. Jakob. Nej, men vad är Jakob? Jag vill bygga bas. Ja, men vi har röstat. Vi kan inte bygga bas förrän vi har trä eller en kisel eller någonting annat. En person ska bygga bas och inte... Ja, Jakob, vi har röstat. Jakob, vi har röstat och vi har kommit fram till att du ska gå och hämta. Ja, men ni då! Ni kan dra till helvete! Jag kan få en yxa då, era jävlar. Ja, men, Jack, jag kan hänka på dig. Bra, Erik. Kom, kyrka. Ja, Erik, jag behöver att du ska hitta clay. Ja, men vi... Nej. Danne, please! Det är 50 clay, säger inte jag. Trä är viktigare, faktiskt. Okej, okay, faktiskt. Jag har två... Spindel bakom. Erik, kom. Vänta, vänta lite. Vi har typ sex... Vi har två stacks iron nu. Ja, gör två stycken iron shovels, men spara den. Smält inte den i... Varför kan vi inte smälta? För att vi kommer få så mycket mer ut från åren ifall vi gör det på det här sättet. Jaha, så man får mer om man gör det på andra sättet. Vi ska göra ett smeltery. Det blir slänger i allt. Hallå, vad värt det var? Erik! Vänd dig om! Legendariskt! Vadå, vad är det? Kom till basen, ska ni få se något helt stört! Jag är på väg! Det här är det bästa. Ja. Det här kommer nog inte vara med om. Oh, shit, om swagot ansiktet, då är det ansiktet. Då är det där swaget. Men nej, det smarta med vår kyckling är att man kan ta igenom sig. Man kan ta sig igenom bara så här. Men man kan vara fladdermus också. Ja, och flyga. Och då kan man flyga också. Jakob, tänk dig det där fast med fladdermus. Fast det där är i och för sig ganska mycket. Fast hattar syns inte på fladdermus. Skit. Nej, det gör de inte. Jag är officiellt borgmästare av vårt bas nu alltså. Ja, det är du verkligen, Daniel. Jakob, jag utnämner dig här, men det är med. Men hallå, jag har Abraham Lincoln-hatt, så borde jag få bli borgmästare eftersom han var president. Ja, men du kan vara president då, det är väl. Du kan ha en borgmästare och president. Då vill jag vara Iron Man. Iron Man, presidenten. Jag hatar att fighta skelett i vatten, det är omöjligt som här finns. Har du, ja, det är verkligen sant. Daniel, eller Jakob, det ligger en yxa framför ugnen, gå och ta den. Erik, det här kan aldrig kunna tro ut, tycker jag. Jakob. Jag har en yxa. Danne, har du mob grief på? Ja. Let's go. Gris care. Med hatt. Kolla en röd kyckling, jag måste det är jag, det är jag. Det är jag. Jag har ett hjärta. Johan, kolla på mig. Syns min hatt, eller? Alltså... Syns min hatt? Syns min hatt nu? Inte en röd kyckling. Ej, vad gillar du min hatt? Nu är jag en spindel. Vad gillar du min hatt? Det satt fett cool. Fast Jakob är läggen... Vad gör du på, Johan? Va? Jag är en spindel. Ja, jag får se vad du har för hatt då. Vänd dig om. Du har en yxa med. Johan, gör det till kyckling. Gör det till kyckling. Men syns det då? Jag tror det. En vanlig kyckling. För den där andra kycklingen fanns... funkar inte. Nej, men prova vanlig kyckling. Du ser så jävla dum ut då. Det ser ut som mitt hår. Vänta, jag har den här också. Fast den var inte så snygg. Så har jag den här hatten. Som är typ jättekonstig. Jag kommer på det snyggaste faktiskt. Den här är dock adorable, Johan. Den här. Det där är fabulous. Där har vi våran president och Jakob är borgmästare när han är i grismode. Okej, okay, nu går vi hacka trä, Jakob. Vad gillar ni den här hatten då? Nej, jag ska lätt ha wood hat. Den var så snygg. Johan, jag bara... Jag tycker att det är inte heller så dumt. Johan, that moment, jag bara... Titta, en röd kyckling! Och så bara... Nej, men allvarligt, det finns röda kycklingar där borta där jag var vid den där Flower Forest. Nu regnar det asmycket. Nej, swag mode on, riktigt. Audio settings. Finns det inte audio settings? Samma där. Vad pratar du om? Nej, nu råkar jag trycka på disconnect. Fail.
Det, hallå, vad fan har skött mig? Okej, jävlarna. Vad ska ni göra? Hallå, är det vem? Oh, okej, det var du. vi går och hackar. Namnet står på den personen man tittar på förresten, bara så ni vet. Var är du, Erik? Jag är i basen typ. Jag behöver, var finns det pickax? Gör den, vi har massa iron. Har vi? Men du sa innan att Jakob inte jag smälter tre stycken. Nej, inte allting, men om du ska ha en pickax så smälter det. Johan, vänta, du kan få mig. Vi måste göra en snyggare basen. Vänta, vi måste kisla den. Ja, okay. Johan, ditt säg inte såna för ord. Vad är det där för, är det vattenpöl där? Det är Jakobs toa. Men hallå, måste jag censurera det där, Erik? Vilket? Nej, det måste inte. Du sa ett fult ord. Vad sa jag för ett ord? Jag brukar alltid censurera. Ja, gör det då. Det blir kul. Okej. Jakob, nu går vi ner i gruvan. Jag gräver lite in i berget här. Johan, jag måste berätta lite 10-siffriga personer, men nu så du kanske måste sluta filma. Va? Nej, det var ett skämt. Jag måste redigera. Berätta din största hemlighet också, Johan. Så du måste censurera lite ner. Vad är min största hemlighet då? Johan tycker om Daniel, du har vet om att du har en pil som sitter i din hjälm typ 2 meter ovanför dig, va? Grejen är att jag kommer typ censurera bort allting det där, bara så du vet. Vart ser du mig? Jag är närmare dig vad du tror. Det är ett skelett här, kommer jag att ha ett skelett då? Jag har också fått något annat i huvudet, jag vet inte om du ser det, men... Du har en pickax i huvudet. Och det är blod runt också. Vad snyggt. Jag fick en båge av det där skelettet. Jag känner att det här blev väldigt osammanhängande, jag vet inte vad jag ska göra, jag bara springer runt. Jakob, var sjutton är du någonstans? Vi skulle ha en trä. Jakob, jag tror du vandaliserar din mick rätt hårt. Men Jakob, var är du? Jag tror jag ser dig. Jag är basen alltså, jag står uppe på den här stengrejen nu. Ja, det var ingen, det var inte. Men har vi furniture mod? Det borde vi ha, va? Ja, då. Jag fattar inte vad den här blåa grejen är bra för. Ja, det är lapis eller? Ja, lapis. Lapis. Det står paddel i för sig. Men paddel är ju typ vattenpöl. Jaha, men då är det vattenpölar det här. Men varför kan man inte gå ner i dem då? Aj, nu dör jag. Jaha, det är för att det regnar. Ja, ah, okej. Okay. Ah. Ja, jag är med dig. Jag typ spana i en sjö. Det var inte bra. Ser du, har du små death points? Är det där röd text och ett kryss? Ja, det är din death point. Hallå, kan någon snälla stänga av regnet? Jag har så mycket ljusbuggar. Vi cheatar inte, Johan. Vi skriver inte massa skit. Okej, nu är tiden slut i alla fall, så nu borde jag stänga av den här inspelningen. Okej. Hej då allihopa, puss och kram. Tack så mycket! Släck i stjärten och hälsa Carl att han är väldigt fin idag. Ska jag hälsa Carl att han är väldigt fin idag? Aj, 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 aj. Oj. Alltså det är såhär Jag har inte slutat spela in den alltså. Jag vill döda dig, Jakob. Kokosnötter! Vem fick den? Nej, du fick den i ett skithuvud! Nej, man kan inte vara som lilla zombie, tror jag inte. Kan man inte det? Nej. Skit. Det tror jag att man kan. Oh my god, det kom här dock! Oh my god! Vad säger Jakob? Vad är det för någonting? Kom an! Vad är det för någonting? Just nu är han en vanlig människa. Det där är dock väldigt märkligt. Han står i snö och brinner. Men, det är upp till honom om man vill göra det. Jakob, nu hakar vi trä. Men, nu är det dags för mig att stänga av den här videon för jag känner att den börjar bli för lång. Nej, det känner jag. Egentligen har jag typ 2 minuter till godo. Så, men, puss och kram och välkomna tillbaka. Ja, puss och kram och välkomna tillbaka. Sök inte på det. Johan, ja, det där får du klippa bort. Ja. Det där får du klippa bort. Ja, ja. Det vill vi inte ha med. Vi vill inte få dålig reklam genom dina filmer. Jag tar bort det. Men du får, vi kan söka gärna Ej, på... Ej, det är typ en blå blaze här. Ja, det är en... Gå inte på den, den är fett stark, kommer ut av svärd och massa grejer. Den är avstark. Ja, man måste ha massa grejer alltså. Det räcker inte med en grej. Ja. Vad sa du att jag skulle söka på, Erik? Jag kommer inte på något kul. Jo, sök på Macke, han är skön. Macke! Ring! Åklagaren Macke! Ring! Åklagaren! Aj, jag tog med huvudet! Sök på Lacko Pippo. Lacko Pippo. Och Baby Mario.
Kommer ihåg den. Ja. Skitsamma. Nu blir det här väldigt lång video. Skitsamma. Okay. Alla säger hej då på 3. 1, 2, 3. Hej då!